jag ska bygga en surfbräda. Och min enda tanke är att den ska vara typ så här lång och att den ska flyta egentligen. Det här blir perfekt som min surfingbräda. Jag kör med hammaren. Jag skulle egentligen vilja ha en kofot, men vi kör med hammaren. Det får duga. Det kommer göra att jag får liksom bända väldigt hårt. Men det kan gå. Kan missa. Jag kan träffa. Om jag missar så bryr jag mig inte. Jag väljer faktiskt att ta den tyngre delen framåt. Av okänd anledning, men det känns bättre. Ska vi ta en titt och kolla hur det egentligen ska se ut? Ja, alltså jag bryr mig inte om att vara manlig. Jag bara kör. Det är skönare, jag kör. Jag får ta ner vid vattnet. Häng med.